Så, välkomna grabbar. Tackar. Tackar. Då är vi tillbaks. Snacka upp stryktipset 2 mars. Första stryktipset för månaden. Mm. Känns bra? Känns jättebra, tycker jag. Vi är i bra form, så att det här ska bli bra. Mm. Bobby, taggad? Ja, det känns riktigt bra. Ja, kul. Vi har även haft lite veckomatcher som du och jag har jobbat lite med. Vi körde på topptipset i onsdags. Gick ju bra. Ja, det gjorde det. Ja. Satt alla. Ja. Fick 23 spänn på det, så det är härligt. Härligt. Det är lagom. Kan man inte tro. Nej, men vi båda prickade in 8 rätt, men det var väl ingen superutdelning. Men nu är det jackpot på stryktipset, 14 miljoner, så nu så. Ja, nu har vi tittat extra noga på den här kupongen. Ja. Jag tycker som vanligt det ser klurigt ut med när man tippar championship-matcher. Där är Bobby bra. Du sätter ofta dina championship-matcher, men du har lite svårare med Premier League. Ja, det är jag tycker det är klurigt ändå, så man har många tecken med på de matcherna. Mm. Vi har haft veckomatcher i Premier League. Har ni följt dem, Bobby? Oh ja. Mm. Några som sticker ut? Ja, Chelsea-Tottenham. Mm. Starkt åt Chelsea. Mm. Jäkligt starkt efter 120 minuter i benen i ligacupfinalen. Mm. Steppar de upp och löser det. Och Trippier. Han löser det. Han är fantastiskt. Årets mål, va? Det måste det vara så här långt. Ja, garanterat. Han gör det igen faktiskt. Ja. Så fort det är en stor match så för löser han lite. För er som missade så Kevin Trippier i högerback i Tottenham som stod för en av säsongens sjukaste självmål. Han körde en klassisk Henri och slut, såg du det? Ja. Curlade in den. Ja, lägger den. Riktigt snyggt. Ja. Nej, men i övrigt så Liverpool gjorde jobbet, vann säkert. 5-0, 5-0 va? Ja. Mm. Det var Trent Alexander-Arnold som framförallt imponerade med 3 assist på högerbackspositionen. Ja, alltså det är fantastiska assist också. Alltså, mm. De inläggen, det var väl de frispark och så inläggen, mm. de är precisa. En som jag tycker är fantastiskt på Manés huvud som bara, det bara smäller bort i krysset. Mm. Sen har du Henderson, va? Gjorde han 2, eller jag vet inte, var någon som gjorde 2 assist i alla fall också. Ja. Men de stack ut. Ja, jag tycker även Manés mål bör nämnas. Mm. När han bara står med ryggen mot målet och bara klackar in iskallt. Mm. Ja, riktigt klass. Ja. Mm. Jag vet att folk stod och klagade på hans första touch där, men han får ju en stenhård boll in. Ja. Ingen kompis fast där. Nej, inte. Det är det inte. Nej. Så att, nej, grymt. Ja, City vann sin match också, satt långt inne mot West Ham. Aguero såg sliten ut, men visade hur viktig han är och gjorde 1-0. Riktigt. Så har vi även United som stod för en bra insats med tanke på skadeläget. De hade 9 startspelare borta. Lindelöf gjorde assist, jäkligt kul. Ja, första eller? Kan det vara det? Ja, det tror jag. Jag är inte helt hundra. Nej. Och Arsenal då, även de stod vinst. Fortsätter imponera på hemmaplan. Kan vi också bara nämna Özils mål där. Det är klass. Hängde med på det? Ja. Vems mål? Özils. Ja, herregud. Mm. Det är ju hans patenterade. Exakt. Han dunkar ner den i marken. Mm. Iskallt alltså. Ja, det ser ut som att han missar hela tiden, men det är tydligen så är det ju inövat det där. Exakt, för ja, men, om man inte har tänkt på det på målet, gå in och kika. Det är jäkligt snyggt alltså. Han trycker ner bollen liksom som ser ut som att han ska dra en lågt, men så går den högt. Så målet läggs ner och den går precis ovanför honom. Han får en touch på den. Nog snackat om veckomatcherna. Nu kliver vi in på helgens kupong. Vi har 3 matcher som vi ska snacka upp och det är 3 Premier League-matcher. Vi börjar med United, Manchester United mot Southampton. Ett United då som kommer från en stark insats mot Fulham. Nej, förlåt, mot Crystal Palace. Vinner bortaplan med 3-1. Innebär att Solskjaer fortfarande inte har en torsk i ligan. Var det 10 vinster, 1 kryss? Det är jäkligt imponerande. Ja, det är grymt imponerande. Mm. Samtidigt förstår jag också snacket här nu som börjar figurera här med att de letar efter ett större namn. Ja. Men han har väl plockat fram potentialen i laget och de känner väl säkert United med en stor tränare. Mm. Att de kan ta det här ett steg längre. Men Solskjaer är klockren. Jag som United-fan vill ha kvar honom för att han betyder extremt mycket för klubben. Ja, alltså, varför ska man in och peta när det går så bra? Liksom? Jag skulle säga så här. Man kan spekulera mycket man vill, men låt Solskjaer göra jobbet fram till sommaren och sen så får man ta det därifrån. Liksom. Jag tycker att han har gjort ett skitbra jobb hittills. Vad säger du, Limpan? Ja, men jag håller fullständigt med. Det han har gjort är magiskt. Grabbarna är ler ju nu. Va? Mm. De spelar fantastiskt fotboll. Lukaku har börjat göra lite mål. Varför ska man ta in en ny tränare och bara peta i? Nej, jag kan bara se att han fortsätter över några år framåt. Vad har du för relation till tränare som... Alltså, för, det kanske inte många som fattar innebörden av att ha en tränare som man trivs med. Alltså ha en tränare som får spelarna och le, till exempel.
Ja, han ju också har varit en storspelare själv. Han vet ju psykologin. Nu är det ju så här att de flesta bra tränarna har ju ändå varit fotbollsspelare själva. Mm. Men man har ju en ledarstil som man tror på. Och det här med att se spelare och höra spelare, det gäller ju på arbetsplatser också. Va? Att man gör ett bättre jobb om man blir sedd. Va? Mm. Och den här killen, man ser det ganska tydligt när de gör målen eller speciellt när de utbytta, hur de får kramar och de blir sedda och liksom man står och pratar med dem. Det är klart man springer för en tränare än att det är tvärtom, va? Mm. Jag måste nämna Mourinho i det här läget när de går och förlorar mot PSG hemma i Champions League. Mm. Det första han skulle göra på en presskonferens och säga jag måste ha nya spelare, jag måste köpa nya spelare. Mm. Då sänker han ju sina spelare. Verkligen. Det här är en fantastisk tränare. Mm. Har du haft någon tränare som sänkte? Som har sänkt mig. Ja, men som liksom har gjort så att du har blivit en sämre fotbollsspelare. Du har inte fått ut max. Eller den på dig. Vi kanske inte ska ut och såga. Har du haft något? Ja, vi kan såga om det är så i fallet. Ja. Jan Faxe Jensen. Vem är det då? Det är en gammal storspelare i Danmark. Ja. Spelade även han i Arsenal. Ja, jag spelade med han i 2 år. Vad var det som gjorde att ni inte klickade? Nej, en usel tränare bara. Ja. På vilket sätt? Alltså, var det... Dålig retorik, dålig ledarstil. Mm. Ja, men nu svävade det iväg lite. Men angående matchen i alla fall. United möter Southampton på Old Trafford. Southampton som tog riktigt viktig 3 poäng mot Fulham senast. Ja, de gör det riktigt bra. Det är en viktig seger för dem. Och det släpper ju där när de gör kommer in med 2-0 i halvtid. När de bara kan gå ut och spela av andra halvveckan. Jag tror det kändes jäkligt gött för dem. Lite billiga mål som de får, men det är ändå mål. Så är det. De räknas de med. Hur tänker ni kring matchen då, Limpan? Ja, jag tänker att de är väldigt, väldigt starka. Och det tyder på att de har en enorm stark trupp om 9 spelare kan vara skadade om man fortfarande vinner matcher. Jag har ju tippat en singeletter i den här matchen. Och man ska ju aldrig säga det, men jag har svårt att se att Southampton ändå, med segern i ryggen, att de ska göra något på Old Trafford. Jag kan inte se att de gör något, utan jag har ju tippat 1 här. Mm. Ja, jag kör likadant. Hade det varit ett annat utgångsläge för United i Champions League mot PSG, då hade det här varit en tuffare match. Men med tanke på att de förlorade med 2-0 hemma mot PSG, och det känns som de kommer få det tufft på Stade Prens utan Pogba, så de går in för den här matchen stenhårt, så det är en singelett där. Men vi är alla överens, även Johan har spikat en singelett här på United. Det är ett helt annat läge nu. Alltså, bara tidigare säsonger så hade jag varit orolig för den här matchen. Och tidigare säsonger har man också varit orolig för den matchen. För det är ju sådana här plumpar som United åkt på tidigare. Nu med Solskär, fan vad jag jinxar nu. Men nu med Solskär så känns det verkligen som att de hanterar den här pressen bra. Och de hittar sina sätt att luckra upp samlade försvar. Mm. Man är säkert inte olika ledarstil nu från vad han hade i Cardiff när han fick sparken. Mm. Nu kommer han till bra spelare med bra psykologi och det är en jävla skillnad. Mm. Vi går vidare till match 2 som är Bournemouth, Man City. Bournemouth som är nog glada att åka på hemmaplan. Åkte på en riktig käftsmäll mot Arsenal på Emirates. Vad har du att säga om den här matchen, Nippan? Ja, återigen... Jag satt och dividerade med om jag skulle ha en singel 2 eller om jag skulle gardera. Jag lägger på ett kryss för att det är lite roligt och det är bra streck. Det är ju inte en lätt bortamatch att åka till Bournemouth, även om man heter Manchester City. Nej. Eller Chelsea för den delen. Ja, Chelsea åkte ju på en 4-0 torsk här, va? Och de slog West Ham med 2-0. Mm. Så att de, i sina bästa stunder kan de slå vilket lag som helst. Nu är det nästan övermäktigt att slå City med ett kryss. Mm. Ligger nära till hand. Så jag har kryss 2 med Gardenio att City vinner då. Bobby, du spelar en rak 2 på City? Ja, jag gör det. Jag såg Bournemouths match borta mot Arsenal. Visst, de är riktigt usla på bortaplan. Men mycket skador, tufft läge. Eddie Howe har liksom inte riktigt fått igång sina mannar. City, de är som de är. Helt galna. Fantastisk månad. Exakt. Under februari så vann man samtliga matcher. Liga Cup-matchen vann man ju på straffar, men resten vann man. Och då ska man lägga till att man har spelat mot Chelsea som har spelat med 6-0 i Premier League. Och sen så Dora vann cupguld mot Chelsea. Men även prestationen mot Schalke 04 när man vänder 2-1 till 3-2 med en man. Det är ju liksom
det visar på vilken kvalitet den här truppen. Ja, men har man Sergio Agüero och sen börjar mål också, då är det ganska roligt att spela fotboll. Ja, och det är lite intressant när du snackar om Agüero, för att nu har han matchats rätt hårt. Gabriel Jesus är ju fortsatt skadad och jag tror Pep har lite huvudbry här, för att jag vet att han skulle vilja vila honom. Man har inte råd att tappa Agüero också på någon slarvig skada. Vågar man, precis. Ja, och då har det spekulerats lite vilka som skulle kunna, ja men hur anfallet skulle kunna se ut. Och det som snackas om är då att man kör Leroy Sané, Raheem Sterling och Bernardo Silva. Funkar det? Då ser ni det. Åh, herregud. Ja, det gör det. Ja. Det gör det definitivt. Sterling har också hittat formen, och han har varit helt galen. Mm. Och han har hittat mål, vilket inte han har gjort tidigare. Så att de kan definitivt spela honom som forward. Han är en jäkla fin spelare. Så är det. Alltså, jag är verkligen imponerad av hans utvecklingskurva. Jag var lite skeptisk till hur mycket han skulle få ut i City när han gick till Liverpool. Jag visste inte att han skulle bli, jag tyckte att han var bra när han gick, men jag visste inte att han skulle bli så här bra. Den här säsongen har han varit helt magisk. Ja, vi är överens i alla fall. Alla spelar en tvåa på Manchester City. Då går vi in på match 6 som är West Ham mot Newcastle. Ja, det är ett klurigt lag om jag får börja. Också Newcastle som har fått lite luft under vingarna här och kommit upp på lite på säkrare mark. Möter man West Ham bort, som jag tycker ändå är starka hemma, men de har ju lite spelare ut och in som saknas nu då. Men jag har tippat ett kryss i den här matchen. Jag tror att Newcastle inte vinner matchen. Sen får vi se vem som tar tecknarna. Om det är hemmavinst eller oavgjort. Så ett kryss på mig. Vad säger du, Bobby? Ja, jättesvår match där. Två klassiska och fina tränare också som känner varandra väl. Ja, exakt. Här kommer ju rävspelet in. Pellegrino och Rafa Benitez. Precis. De har ju mött varandra en hel del. Det är en svår match. Men jag gillar West Ham. Jag tycker West Ham har på pappret ett riktigt coolt lag. Alltså. Och den här Declan Rice på inne i mittfältet som de har hittat från jag vet inte var. Men det är en magisk fotbollsspelare. Och han kommer bli enorm. Nej, men exakt. Vi snackade om det lite i onsdag som just... vilken kvalitet West Ham har i truppen. De har haft mycket strul med skador. Nu vet jag att Nasri spelade från start senast. Arnautic missade senast på grund av feber. Osäkert om han kan med nu. Antagligen så är han väl med, eller? Ja, det tror jag nog. Ja. Det tror jag. Men jag väljer helgade den här matchen. Newcastle har gått bra. De har 7 poäng på 3 matcher. De är fortfarande i bottenstriden, även fast det liksom, de har fått lite säkrare mark. West Ham är lite Ingmans land. Jag tror det kan bli lite underskattningar. Jag håller West Hams favoriter, men väljer att ta med alla tecken för att... lite form. Ja, lite form, och sen så tycker jag att det finns värde i det helt enkelt. Ja, Bobby, du spelar kryss 2 och Johan spelar kryss 2 också. Om vi ska gå över till våra spikar och skrällar den här omgången. Limpan, du har valt att spika Wolverhampton. Wolverhampton som heter Cardiff. Ja, de är ju bättre hemma än vad de är borta då, och de har haft en hyfsad form. De har ju 6-3-5 då, innebär 6 vunna, 3 oavgjorda och 5 förluster hemma. Man möter Cardiff som inte är starka på bortaplan. Nej. Jag tror att det blir en överkörning här, att Wolves är alldeles för starka för Cardiff för dagen och vinner ganska lätt. Ja, Wolverhampton har stått för en jättefin säsong. Så medan Cardiff mycket väl kan få respass här och ta hissen ner till Championship igen. Ja, det tror jag. Ja, Bobby, du väljer att spika, ska vi se, Man City. Ja, den är ganska enkel. Ja, det är, jag vet inte, jag är ändå lite så här, lite varningsflagg. Jag köper Limpans resonemang med att Bournemouth är starka på hemmaplan och har stått för skalper på... Ja, men på hemmaplan just. Men City är tillräckligt bra för att kunna greja det. Det är de. Plus att Bournemouth har lite skador på viktiga spelare. Och sen så är det ju så även att i serietabellen ser ut så att City ligger alltid en poäng efter Liverpool. Och man har inte råd att tappa poäng mot lag som Bournemouth. Nej, och Pep vet ju om detta. Han sparar inte på någonting i de här matcherna nu. Nej. City har ju Champions League nästa vecka, inte nästa vecka utan nästa vecka, så de har ju ett lite tacksammare läge där än till exempel United som kliver in nästa vecka. Jag väljer att spika Brighton. Brighton har inte en seger under 2019. Nej. Nu är det dags. Möter Huddersfield, ett Huddersfield som faktiskt tog sin första seger på 15 omgångar förra omgången när man slog Wolves i veckomatchen. Nej, jag tror helt enkelt att
Brighton har insett allvaret. De börjar ramla ner nu i tabellen och är endast 2 poäng från säker mark. Och jag har sagt det förr, jag säger igen, hade väl iskalla. De kommer spela Champions League nästa säsong. Det här är en match som Brighton ska vinna. Jag har lust att säga det. Jag har ju också spik etta på Brighton mot Huddersfield. Tittar man på formtabellen på de 6 senaste matcherna så är de dyngsist, va? De var 0-1-5 Brighton. Och då tänker man, hur tänker man som tippare? Men jag tror att de är alldeles för bra för Huddersfield för dagen. Och snarare att Huddersfield är för dåliga borta. Nu vann man ju med 1-0 hemma. Men borta har de ingenting att hämta mot Brighton, det tror jag inte. Nej. Skräll, så då är det just det som vi har nämnt då, Limpan, med att du väljer att spela krysset i Bournemouth Man City. Ja, jag tar med den bara för att leka lite med strecken. 13% får du på den, så det är jättefint. Mm. Och Bobby, du väljer att spela derby mot Villa. Här hittar du ett fint värde, tycker du? Ja, jag tycker att det är ett jättefint värde. Ja. Visst, de har förlorat sina 2 senaste matcher derby och de är väl inte så jäkla heta just nu, men de har ett tacksamt läge liksom här nu, och Aston Villa. Ja, det är en tuff match. Det ska man ha klart för sig. Alltså, de Villa gör ju extremt mycket mål, men de släpper också in jäkligt mycket. Och blir det en sån här match där det blir Hawaii, så kommer Derby utnyttja det. Jag håller med Bob där. Jag är helt på det. Ja. Nej, men Aston Villa har bestått för en rätt kall säsong med tanke på deras spelmaterial. Och Derby har fortfarande häng på playoffplatserna, så jag köper skrällen. Det är tätt där uppe. Ja, och det är nu det kommer att avgöras i Championship. Det är en jävla massa lag som har häng på topp 6-platsen där. Jag väljer att spela Newcastle som skräll till 21%. Newcastle som sagt möter West Ham på bortaplan. Jag tycker att man har fått in fin energi och har vänt trenden. Man har fått in Almiron som såg lite highlights, såg jäkligt fin ut senast. Även fast jag helgade den här matchen, så flaggar jag lite för att Newcastle ska kunna knipa 3 poäng ändå. Vi får se. Ska vi se, då har vi våra rader som ser ut så här. Jag kliver ut kaxigt och spikar de 3 första. I övrigt så är de ungefär rätt lika. Bobby, du och Limpan har gått ungefär på samma spår. Alla de här raderna kommer finnas på bettingstugan.se. Vi lägger upp dem under stryktipset. Raderna som är framtagna kostar 2304 kronor. I övrigt så har vi en fullspäckad helg med massor med toppmatcher. Vi har ett London derby. Ja. Arsenal-Tottenham. Arsenal-Tottenham. Jag kollade lite siffror. Första gången de möttes var 1887. Då vann Arsenal med 1-0. Sen dess har de mött varandra 197 gånger. Det är jävla magiskt alltså. Och då har Arsenal vunnit 82 av dem och Tottenham 64. Och senast de spelade var på Emirates Stadium där i ligacupen. Där Tottenham vann med 2-0. Så att de har lite fördelar. Men den här, det smäller ordentligt de här matcherna. Och du har kommit att titta lite på Lazio Roma antar jag också. Ja, Derby della Capitale. Klassmatch. Vad tror du om den? Ja, jag tror Roma vinner matchen. Det är tufft, det är derby, och det här derbyt har sjukt mycket känslor. Femma mot sexan. Roma måste börja ta sina 3 poängar nu om man ska haka på och ta den här topp 4. Så att jag tror Roma vinner den här matchen. Det ska bli jäkligt kul att följa den. Och inte nog med det, på lördag har vi också El Clasico igen, Real Madrid-Barcelona. Real Madrid som är ute i cupen nu efter att man föll mot Barcelona med 3-0, va? Såg du den på? Nej, jag hörde bara om matchen att det var en jävla skön utspelning. Jag tycker ju om Barcelona, men återigen... Du är superfan av Barcelona. Ja, jag är ju det. Det vet du om. Alltså, vikten att ha Ronaldo i ett lag som Real Madrid när han avgör en viktiga matcher som inte finns längre. Nej, nu har man en Vinicius som kommer in och bränner de lägena. Det skulle vara jämföra att ta bort Messi från Barcelona och se hur de funkar. Men jäklar vad han har betytt mycket för Real Madrid. Nej, jag såg faktiskt den här matchen och... Fan, i första halvlek, alltså Real Madrid hade 2-3 högklassiga chanser, men då var det just Vinicius som stod där, eller Benzema, och de sumpade de chanserna. Liksom. På söndag, Merseyside derby. Ja, återigen. Ja, jag spelar några sådana. Jag har ett bra snitt på att aldrig förlora på Anfield. Nu är ju 2 lag som är... Alltså, Everton är inte i bra form. Det är inte ett bra lag för tillfället. Liverpool kan vinna hela Premier League. Jag kollade upp lite siffror också här då. 232 gånger har man mötts. Där Liverpool har vunnit 93 av dem och Everton 66.
Liverpool vann ju senast på Anfield, kom ni ihåg, när den här sjuka incidensen när de tar ribban två gånger. När Pickford strular till just det, just det, och de vinner i 90. Jag var där och såg den matchen, det var lite halv roligt. Men nu är det ändå Goodison, och tittar man tillbaka i tiden så är det svårt för Liverpool att spela på Goodison. Det ingen roll tabellen. Det är en svår match för egentligen båda lag. Ja, vi har även Napoli-Juventus som är en jättefin match. Men om vi ska titta lite mer på... Jo, vi har på måndag kväll Sheffield Wednesday, Sheffield United, Sheffield Derby. Ja. På måndag kväll, den får man inte missa. Det är en enorm fin fotboll. Det är en klassisk, klassisk derby. Det är klassisk derby, Sheffield. Det är på måndag kväll. Ja. Ja, bra att flagga för den. Vi har även Svenska Cupen då. Som går in i sista gruppspelsomgången, och jag tänkte att vi ska snacka lite om AIK-gruppen här. AIK som heter ÖIS. Jag kollar på tabellen. AIK måste vinna. Mm. Det räcker inte med oerhört för att Jönköping Södra möter Norrby och kan vinna den matchen. Jag tror ju AIK gör ju lätt för sig och vinner den här matchen komfortabelt, men det kittlar lite grann. Mm. Måste vinna. Mm. Och Bobby Norrköping delad etta mot med AFC, och nu möter man AFC, men det krävs en vinst. AFC har bättre målskillnad, men på hemmaplan, det löser Norrköping. Nu snackar jag från hjärtat här, men det där är inga konstigheter, det där löser de. Ja, nej, men tittar man på oddsen där så tror jag de stod i typ 1,20. Det ska vara klassskillnad mellan de här två lagen. Jag räknar också med Norrköping ska greja. En spännande match är också Djurgården-Elfsborg. Där vi har Djurgården som leder gruppen med 6 poäng och Elfsborg som har 4 poäng. Spännande match. Alltså Djurgården har tagit 2 stabila vinster. Elfsborg fick bara kryss mot Frej senast. Lite förvånande. Men, har du sett Djurgården spela? Mm, båda matcherna. Är det någon skillnad? Jag tycker om Kim Bergstrand och Tolle. Mm. Om de kommer lyckas här i Djurgården. Ser man någon skillnad från förra året? Ja, absolut. Jag tycker det är en jättemycket större skillnad faktiskt, som jag ska välja. Det är en bättre struktur i spelet. Det är en tydligare anfallsfotboll. Man vill använda kanterna mycket med... två yttrar som slickar linjen. Man vill ha mittfältare som drar mycket crossbollar. Problemet för Djurgården just nu skulle jag säga att man inte riktigt har någon som luckrar upp försvaret. Där kanske din polare kan komma in och hjälpa till, Ajdarevic. Ja. Det... Men fin vänsterfot. Ja, jäkla fin vänsterfot. Det är därför de har hämtat honom. Mm, exakt. Nu är han inte med den här matchen för att hans fru är höggravid och de ska börja sätta igång det här nu under helgen. Okej. Okay. Så han missar matchen, förmodligen. Jag tror dock att Djurgården kommer kunna lösa avancemang här. Jag tror inte man torskar. Kryss tar man sig vidare på. Ja, men bra grabbar. Då har vi en jävligt rolig helg att se fram emot. Fokus på Stryktipset såklart. Verkligen. Men när vi har cashat in så kan vi luta oss tillbaka och kolla på all bra fotboll. Ja, det ska bli roligt att se Bobbys 1-2 här då. Om de kommer in. Du har också en del 1-2. Ja, jag skojar bara lite. Men det är roligt, för jag hatar ju att ha 1-2 och det blir 0-0. Det är det värsta som finns. Man får inte en chans. Men rolig kupong. Ja, jag håller med. Nu kör vi. 14 miljoner i jackpot. Nu kör vi. Absolut. Trevlig helg uppe. Ha det bra.